Hej och hjärtligt välkomna till Teknikveckan. Jag heter Peter Esse och sitter här utanför Seattle och dricker lite Starbucks-kaffe. Starbucks är från Seattle. Tillika även Amazon och Microsoft. Och det här med teknik är intressant, för förr i tiden när man åkte utomlands så då skulle det shoppas som bara den, för det var billigare och det fanns mer prylar. Just nu så finns det inget billigt med att vara i USA. Jag kan säga att en måltid för 4 personer går på 1000 spänn i princip. Och teknik, ingen bra valutakurs där heller. Och vi pressar ju priserna genom jämförelsesajter i Sverige och vi kan köpa från olika delar av världen. Så vad är då syftet med att liksom köpa teknik i USA? Jo, det är att köpa saker som fungerar hemma men som inte säljs där. Så jag har varit en tur på Best Buy och köpt en Chromecast Audio. Den finns ju för sig i Sverige, det ska jag medge. Men den kom med liksom nästan på köpet. Sen så var jag köpte en Home Mini. Detta är ju Google Home, det vill säga en liten högtalare som man kan prata med. Och jag var också köpte en Google Home, den originalet, den lite större, den som kom först. Inte jättesvår att få tag på i Sverige heller. Sen så var jag faktiskt då, när jag ändå var på G då, så köpte jag en styck Google Home Max. Och den här ska ju låta riktigt bra. På bilderna tycker jag den är ganska ful faktiskt. Så att, vi får se hur det är. Men vi börjar med att ställa den där. Oj, akta kaffet. Så vi börjar med att plocka upp den här. Så vi får liksom en storleksjämförelse. Alla vet ju hur en Google Chromecast ser ut. Och ni som inte vet vad det här är ju då ett sätt att strömma ljud ifrån din telefon till vilken högtalare eller stereo som helst. Men det har vi pratat om jättemånga gånger så att det är ingen nyhet. Jag har inte sett den här förpackningen dock i Sverige. Så då får vi med den här lilla enheten. Koppla in så in i ett 3,5 mm uttag. Sen så får vi med det är någonting med amerikanerna och deras elstandard. Men den får vi med här i alla fall. Det tror jag inte man får med i Sverige. Spelar ingen roll. Så ser den ut. Den här har jag aldrig sett. Det ska bli väldigt trevligt. Plast. Small and mighty. Sådär. Där. Drar vi av. Så. Men titta så söt. En lite mysig sak. Så här har vi ljud. Här har vi ljud. Här har vi ström in då. Och här har vi huruvida mikrofonen ska vara på eller av. Så får vi med lite. Vi får med en sladd. Så här är också adaptrar för hela bunten. Och det är micro-USB, inte USB-C. Ni är ju så kassa där. Jag fattar inte varför man hamnar i det. Varför hela tiden hamnar man i det läget. Nåväl, så ser den ut. Och i kartongen så har vi inte så mycket annat med än lite såna här pamfletter. Bra. Lägger vi den där. Och då har vi Google Home. Och så är det lite tejp. Där. Säkert tejp här också. Aha. Det fanns lite smidigare sätt att lösa det på. Så. Här ska vara en sån här rymdlåt från 2010 eller vad heter 2001. Dun, dun, dun. Så. Och en styck Google Home. Visst. Den är jätteliten. Det är inte första gången jag ser den. Men det är verkligen. Ja, den är betydligt mindre än vad jag kunde förvänta mig. Och vad har vi mer i? Vi har, så startar vi Getting Started. Och en styck strömadapter. Oops. Och det är ingen USB överhuvudtaget på den, utan det är en helt vanlig sladd så här. Kräver ju då också gå på Kjell & Company och köpa en adapter till den. Det går inte att byta ut så att säga. Det är lite synd, men så är det.
Så det blir inga problem med strömstyrkan. Dock kan jag meddela. Och nu har vi den här som jag ändå sett fram emot. Här så drar vi av. Tung är den. Hur ska jag få hem den här resväskan? Vad spännande. Här har vi den ju. Hallå. Tråkiga med den här fina kartongen nu är att den här får nog slängas för att den ska få med hem. Oj. Så här har vi den. Den här ska tas bort, så då ser vi liksom att det här är nu touch för upp och ner volymen. Och sen där play och paus. Så. Ja, vill vi använda den här så kan vi göra det. Titta. Men här har vi också, står det attach base here for vertical orientation. Ja, kan vi göra då. Det var en intressant lösning. Så. Ja, det är friktion i så fall. Sådär. Bara sitter verkligen fast. Här bak så har vi av och på med micken. Jag glömde säga att det finns ju även på Google Home, den knappen där. Så. Google Home Max. Google Home Mini. Google Chromecast. Nu ska vi bara göra en sak till. Welcome to Google Home. To get started, download the Google Home app on a phone or tablet. Då var den installerad och klar. Då ska vi se hur den låter. Okej, Google. Play me some pop music. Sure, here's a playlist on Spotify called Soft Pop Hits. Okay, Google. Play me some rock music. Alright, here's a playlist on Spotify called Rock Anthems. Okay, Google. Play me Clocks. Clocks by Coldplay, sure. Playing on Spotify. Thanks. Okay, Google. Stop playing music. Kommer vi köra ett test på de här högtalarna i kombination och lite jämförelse med sådär. Men som det känns nu så förstår jag inte riktigt de som menar att det här är en högtalare som slår Apples HomePod. Men det kanske också lite vilken musik som spelas och om det är basen man är ute efter eller sådär. Så tack för att ni tittade. Kommer en recension på dessa alldeles snart om en vecka ungefär. Och glöm inte att vi finns på Facebook, Twitter, Instagram och på Teknikveckan.com. Ha det bra, på återseende. Hej!